Hej, välkommen till ännu en liten video som handlar om Student Matrix som är ett verktyg för att hantera elevmatriser eller bedömningsmatriser. När man har många sådana och vill göra arbetet med dem lite mer effektivt så är det här ett bra verktyg. I förra videon så såg vi hur man kunde färgmarkera i elevmatriser eller bedömningsmatriser från sitt masterdokument, masterkalkylblad, genom att man tar och kopierar in en flik eller ett blad från sin mall, gör ändringar, till exempel grönmarkerar, och sen pushar ut de ändringarna till elever. Så att man kan liksom välja vilka elever och vilka rutor som ska bli gröna eller röda eller så. I den här videon så tänkte jag att vi skulle kolla lite grann på hur man ändrar innehållet i elevmatriser. Man kan tänka sig så här att en elev som kommer till, nu ska vi se, och ska göra en egen bedömning, berätta vad kan jag, vad förstår jag eller förstår jag inte i den här kursen, som kommer till ett kalkylblad som ser ut så här, jag zoomar ut en bit, som är så här stort och ser ut på det här viset, får lite grann av en hjärtattack eller någonting och tänker, oh my god, jag förstår ingenting. Och så vill man inte ha det. Därför kanske man tänker så att jag vill gömma allting utom det allra första vi ska jobba med. Så att jag vill att det här ska synas, den här, det som finns i den svarta ramen här. Allting annat gömmer jag tills vidare, och sen när vi har jobbat med lite grundläggande sakerna, då tar jag och börjar visa, eller då får eleverna se de här lite knepigare sakerna i det här avsnittet. När vi är klara med det avsnittet så blir nästa avsnitt synligt. Så man ändrar vad eleverna kan se i de här matriserna. Det kan man också göra från Student Matrix. Då ska vi se. Här är mitt masterkalkylblad. Här finns en lista med alla elever. Just nu är alla elever markerade. Här också kan vi se på ettorna som finns här. Vi kan också se på att det står Selected All här uppe. Då kan man göra så här. Att man tar och... Om jag skulle vilja ändra på matriserna på det här viset. Så tar jag i högermenyn. När jag vill ändra på elevmatriser är det högermenyn som gäller. Och sen lägger jag till ett nytt blad från mallen. Klick. Och nu är det egenbedömningsfliken jag vill jobba med. Eftersom jag tänker betygsunderlaget, så kan jag, där kan allting finnas med. Det gör inte mig någonting som lärare. Men egenbedömningen där eleverna jobbar, där vill jag gömma saker. Så egenbedömning, och det här kan få heta... Visa och göm, kanske. Lägg till. Då får jag en ny flik här som heter Visa och göm. Jag flyttar en steg åt höger för jag gillar att ha elevlistan längst till vänster. Och sen gör jag så här. Att jag markerar alla de sakerna jag vill gömma. Allt det här. Man kan hålla inne skift och klicka, så markerar man från där man var till där man klickade. Bra knep. Och sen så säger jag hide selected cells. Och nu har jag markerat alla elever, så alla elever kommer påverkas. Klick. Om vi nu kollar på Isans matris här. Egen bedömning. Så kommer det snart säga blupp, och sen så syns ingenting. Om det inte har dykt upp något fel med det. Det har det inte. Det är så jag gör de här skripten. Och kolla, där försvann de. Formatet på cellerna här är fortfarande kvar. Har du kvar kantlinjer så finns de också kvar. Färger och cellinnehåll, liksom text och sånt, försvinner däremot. Borta. Ska vi se. Tänker jag göra samma sak med allting härifrån och neråt också. Så scroll, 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 scroll. Här i sista raden. Vi kan låta den där vara kvar kanske. Oj, här var det kantlinjer. Är det där sista? Räcker det? Ja, nu ser man ju inte vad sista. Vet du vad man gör om man är smart? Då börjar man ju... ja, men det här blir säkert jättebra. L kanske lite över det. J räcker. Så går vänster två steg. Så. Där. Nu har man markerat jättemycket. Så här mycket kommer du förmodligen inte ändra i dina matriser. Men det är ett kul experiment. Så här. Göm alltihopa här för alla elever. Blup. Och då kommer... grejerna här under också försvinna för eleverna. Där. Och som vi ser här så är kantlinjerna kvar. Vad intressant.
det här är nästan lite mystiskt för eleverna, så kan de sitta och undra vad är det för något som kommer dyka upp här. Ja. Nu när Aysan öppnar sin bedömningsmatris så kommer hon hit och hon har liksom det här att titta på och fundera över. Vad är det jag kan av det här? Kanske hon tycker att ja, men jag vet vad en funktion är, så kan hon ta och göra det här grönt om hon vill. Jag kan sätta in värden i algebraiska uttryck, så kan hon göra det grönt också. Och grejer. Så. Sen när vi har jobbat med det ett tag, då gör jag så här som lärare, att jag tar och låser upp de här svårare sakerna i det här avsnittet. Markera. Unhide. Och det som händer då är att de här rutorna i elevernas matriser kommer bli exakt som de här ser ut till färg och innehåll. Så om du gör ändringar här i, så kommer det pushas ut. Om det i... Du, här saknas lite innehåll än så länge. Det kommer väl. Får jag verkligen hoppas. Annars har någonting blivit knasigt. Vad höll jag på att säga då? Jo. Om du skulle ha gjort någon ändring i elevernas matriser här, så kommer det skrivas över när du liksom pushar ut de här ändringarna. Och så vill man inte ha det. Så. Där. Ja, bra. Nu kom texten dit också. Skönt. Så kan man göra. Gömma och visa saker. Om du märker att oj, jag har gjort ett stavfel någonstans, statistisk signifikans till exempel, säg att du har stavat fel här, då kan man göra så här också. Man går in här, gör någon form av ändring, la la la, säger innehållet i den här cellen, den här rutan, ska pushas ut till mina elever. Då kan du säga set content of selected cells, eller möjligtvis set colors om du vill ändra färger, bakgrundsfärger. Ja. Och det är det. Så kan man pusha ut ändringar i innehållet till elevernas matriser. Du ska få se en sak till här nu som är lite bra att veta kanske. Här finns det två flikar nu som man kan använda för att pusha ut ändringar. Jag brukar skapa nya flikar varje gång jag har nya prov eller så här, nya examinationstillfällen. Så att jag kan veta att diagnos 1, då hade man chans att visa det här och sånt. De här ser typ likadana ut och det är svårt att veta vilken flik i elevernas matriser som jag ändrar på när jag gör saker i den här och pushar ut. Då kan man göra så här. Om jag undrar, vilken flik hänger den här ihop med, diagnos 1? Här, what tab is this sheet using? Klick. Då säger den, this sheet is connected to betygsunderlag. Okej, okay, så är det den fliken jag kommer påverka om jag gör saker här och pushar ut. Samma sak kan du göra med andra flikar. Boom. Så. Och det var det. Så roligt ska vi ha i den här videon. Vi ses i en annan video. Hej då!